We're here to save the world! Det här är vårt gemensamma syfte till varför vi sitter i det här mötesrummet idag. Och ibland kan kommunikationen bli lite Då är det så bra att plocka fram och gå tillbaks till varför är vi här? Vad är vårt gemensamma mål? Så nästa gång som diskussionerna knyter sig, gå tillbaks till vad är motivet bakom att vi träffas här idag?